Väldigt mycket som man ska tänka på när man ska köpa en bostad. Och har man aldrig gjort det förut så kan det vara väldigt svårt att veta hur man ska gå tillväga. Det är väldigt många konstiga och krångliga ord och begrepp och ganska många steg som man behöver gå igenom. Det här är en ganska lång genomgång och omfattande om i stort sett allting som har att göra med att köpa en bostad. Det kommer också finnas en snabb version av det här. Men då kommer jag inte förklara någonting utan då kommer jag bara snabbt gå igenom. Det här är alltså den längre versionen. Så det här är vad vi ska titta på. Vem får och vem kan köpa en bostad? Vad kan man köpa för typ av boende? Var hittar man bostäder att köpa? Och sen en steg-för-steg-lista från dröm till verklighet. Vad ska jag göra när jag har en önskan om att köpa mitt eget boende till den dagen jag flyttar in i boendet? Sen kommer de här krångliga orden då som jag försöker förklara. Lånelöfte, budgivning, handpenning, kontantinsats, köpeskilling, lagfart, pantbrev, lån, amortering, ränta, driftkostnad och boendekostnad. Och till sist undersökningsplikten och besiktning. Så vi börjar med den första som är: vem får eller kan köpa en bostad? Ja. Du får köpa en bostad om du är myndig och har tillräckligt mycket pengar för att köpa bostaden utan lån och du har någon typ av inkomst som gör att du kan betala boendekostnaden. Då kan du köpa en bostad. Alternativt om du inte har så mycket pengar att du kan köpa bostaden med pengarna som du har så kan du ta ett bolån. Då behöver du vara myndig. Du behöver ha en kontantinsats, alltså 15% av priset som boendet kostar. Du behöver ha ett bolån, du behöver ha en inkomst och du ska oftast inte ha några betalningsanmärkningar. Då kan du köpa en bostad. För att få ett bolån så kommer banken titta på din kreditvärdighet. Alltså hur troligt är det att du kommer kunna betala lånet och ha en okej summa kvar att leva på varje månad. Om du har en hög sådan så är det lättare att få lån. Har du en låg sådan så kan det vara väldigt svårt att få lån. Det beror också på hur många andra lån du har, om du har betalningsanmärkningar och så vidare. Du kan ha en eller flera borgenärer för att öka dina chanser till ett bolån. Det betyder att du har en person som har godkänt till banken att om du inte kan betala så kommer borgenären komma och betala åt dig. För att få ett bolån så krävs oftast det här att du har en stadig inkomst. Oftast är det krav på en tillsvidareanställning eller så kallad fast anställning. Du behöver ha en kontantinsats som är då minst 15% av bostadens värde eller av det du köper bostaden för. Att du är myndig och att du inte har några betalningsanmärkningar. Det finns vissa banker som har lägre krav på det här. Och som beviljar bolån till dig som inte har tillsvidareanställning eller till dig som har betalningsanmärkningar. Men dessa banker har oftast högre ränta, vilket betyder att det kostar mer pengar av dig i månaden att låna pengar av den banken. När du ska ansöka om bolån så är det väldigt bra om du jämför bankernas räntor så att du tar den bank som har lägst ränta och bäst villkor för dig. Nu ska vi titta på vad man kan köpa för typ av boende. Man kan köpa ett hus. Det kallas också oftast vanligen för villa, för att man köper en villa. Du kan köpa ett radhus, du kan köpa en lägenhet, du kan köpa en gård eller ett fritidshus. Sen kan du köpa massa andra typer av byggnader eller saker, så exempelvis skog. Men det är ju inte boende, man bor inte i skogen och man bor inte i ett garage exempelvis. Nu ska vi titta på var man hittar bostäder att köpa. Man kan hitta bostäder till salu på varje mäklarfirmas hemsida. Och två exempel är då Fastighetsbyrån och Länsförsäkringar Fastighetsförmedling. Men det finns ganska många mäklarfirmor idag, så det kan man ju googla på. Mäklarfirma och sen den stad du vill bo i. Du kan också hitta bostäder till salu i tidningen oftast. Och sen så finns det en känd hemsida som heter Hemnet.se och där tror jag det är vanligast att man hittar bostäderna som är till salu. Alla
Bostäder hamnar dock inte upp på Hemnet, ska ni veta. Så att det kan finnas bostäder som är till salu som inte finns på Hemnet men som finns på mäklarfirmans hemsida. Så det kan ni hålla lite koll på. Nu ska vi titta på den här steg för steg-listan från dröm till verklighet, från önskan till flytt. Då går det till som så att du måste först och främst spara ihop till en kontantinsats. Sen så behöver du se hur mycket pengar du har. Kanske har du lite sparkonton eller flera olika sparkonton och då behöver du plussa ihop och se hur mycket pengar har jag egentligen. Sen är det dags att ansöka om lånelöfte och jag kommer ju gå in på det senare, hur man gör det och vad det är. När du har fått ett lånelöfte så vet du hur mycket pengar du har att röra dig med. Och då kan du börja leta efter bostäder till salu. När du väl har hittat en bostad som du vill köpa så ska du först och främst titta om du har råd att köpa bostaden. Då måste du titta om du har tillräckligt mycket pengar i kontantinsats och att du har pengar kvar till lagfart och eventuella pantbrev och eventuella måste-renoveringar. Om vi säger exempelvis att det är en fuktskada i badrummet som gör att du inte får använda badrummet, då måste du ju ha pengar ganska så direkt att kunna åtgärda den skadan. Så då behöver du pengar till det också. Steg 2. Titta hur mycket det skulle kosta att bo där med allt inräknat. Och då menar jag lån, amortering, ränta, driftkostnad och transportsträcka. Om det nu visar sig att du har råd att köpa den här bostaden och du har råd att bo i den här bostaden, då är det dags för steg nummer 3. Att läsa om bostaden hos mäklaren. Då ska du läsa igenom alla dokument, exempelvis energideklarationen och besiktningsprotokollet och så vidare. Det är också bra om du skriver upp de frågorna som du har. Sen är det dags att gå på visning. Och då innebär det att du åker till bostaden och tittar på bostaden inuti bostaden. Och här måste du ju boka tid med mäklaren. Oftast så finns det tider för visning ute så bokar man in sig på den tiden. Och där kommer också mäklaren vara. Och då har du chans att ställa alla dina frågor till mäklaren. Var noga med att undersöka alla ytor väldigt noga. Och glöm inte bort saker som trekammarbrunn om det är ett hus med eget avlopp. Eller andra byggnader och installationer. Vi kommer återkomma till det här senare. För det här är en väldigt viktig del. Om du känner efter visningen att ja, men det här huset vill jag ha. Då ska du kontakta banken igen och meddela dem att det är det här huset som jag är intresserad av. Är det okej att jag köper det med bolån från er? Och om de då säger okej eller ja, då är det dags för dig att lägga ett bud. Och då kan du buda antingen under utgångspriset, alltså det priset som huset ligger ute för. Eller så kan du lägga det priset, eller så kan du lägga över utgångspriset. Det väljer du själv. Om du vinner budgivningen, vi kommer prata lite grann om budgivning senare också vad det är. Men om du vinner budgivningen och får köpa huset och får okej från säljaren, då ska du åka tillbaka till bostaden och gå igenom den i lugn och ro. Det är ett strikt köparansvar, vilket betyder att det är du som köpare som ansvarar att du har undersökt bostaden noga för att upptäcka eventuella fel och brister. Om allting ser okej ut och är bra, då är det dags att skriva på alla papper. Och i samband med att du skriver på alla papper och skriver kontrakt då, så betalar du oftast en handpenning. Och handpenningen brukar vara 10% av det du tänker köpa huset för. Oftast så betalas handpenningen några dagar efter att man har skrivit kontraktet. Men det kan vara lite olika. Så om du skriver kontraktet i oktober så kanske du inte flyttar in förrän i januari. När du då, den dagen du ska flytta in, då ska ni träffas. Och då betalar du resten av kontantinsatsen. Du betalar pantbreven. Du betalar lagfarten. Och så får du nyckeln och flyttar in. Då ska vi titta på vad ett lånelöfte är. Ett lånelöfte, det är som ett preliminärt besked om hur mycket du får låna när du ska köpa en bostad. Alltså du får veta i vilken prisklass du ska leta efter en bostad i.
Det låter ju som att det här är en typ av löfte, att du får låna pengar. Men tyvärr så är det inte så. Ett lånelöfte är inte ett löfte om att du får låna pengar. Fast att det låter som det, för att de kan, banken då, kan ge dig ett lånelöfte, men sen inte hålla det. Löften, det håller man ju. Men i det här fallet så kan då banken välja att inte låna ut pengar till dig fast att du har ett lånelöfte. Så du kan få ett lånelöfte på 1 miljon, men sen bli nekad lån. Så det är viktigt att kolla med banken igen när du har valt ut en bostad som du vill köpa. För om du har fått lånelöfte på 1 miljon och så tittar du efter en bostad på 1 miljon och så vill du köpa den så kan du som sagt fortfarande få ett nej. Därför är det bra att du kollar igen innan du skriver på några papper. Hur gör man då? Jo, du går in till en bank. Eller du behöver inte fysiskt gå in till en bank utan du kan gå in på en banks hemsida. Och där kan man oftast klicka på en knapp eller en flik som heter lånelöfte. Och där ansöker du då om lånelöftet. Nu är det viktigt att du väljer en trygg och stabil bank som har både garanti och försäkring. Men det är också bra att få så bra villkor som möjligt och få så låg ränta som möjligt för att din månadskostnad ska bli så låg och bra som möjligt. Men hur vet man då om en bank är bra eller inte? Ja, det är ju bland annat genom att titta på räntan, försäkringen och garantin. Du vill ha att även om banken går i konkurs så får du bo kvar i din bostad till exempel. Och du vill också ha någon typ av försäkring av att pengarna som du har betalat in inte försvinner om banken går i konkurs och så vidare. Så det är viktiga saker att kolla upp. Det som händer när du har ansökt om ett lånelöfte är att banken tar en kreditupplysning på dig och tittar om du har betalningsanmärkningar, tittar om du har andra lån, tittar din kredittrovärdighet och så vidare. Du kan ansöka om ett lånelöfte på dig själv, alltså att det bara är du som ska stå på lånet, men du kan också ansöka om lånelöfte tillsammans med en annan. Och allting som du behöver kommer stå där när du ansöker om lånelöftet på bankens hemsida. Nu ska vi titta då på budgivning och vad det är för något. Det heter att man lägger ett bud på bostaden. Om du har hittat en bostad som du vill köpa och så står det att den bostaden kostar 2 miljoner. Då kan du välja att lägga ett bud. Och budet är alltså den summan som du vill betala för att köpa bostaden för. Så om bostaden ligger ute för 2 miljoner så kan du välja att lägga ett bud under 2 miljoner, till exempel 1 900 000, och hoppas att säljaren säger ja, du får bostaden till det. Då har du ju köpt bostaden för mindre pengar än vad du låg ute för. Eller så väljer du att lägga ett bud på 2 miljoner, eller så väljer du att lägga ett bud över 2 miljoner. Men tänk på att om det är flera som är intresserade av den här bostaden, om det är flera som vill köpa den, då blir det budgivning, vilket betyder att du lägger ett bud på kanske 1 900 000 och sen så lägger en annan person ett bud på 1 950 000 och sen lägger du ett bud på 2 miljoner och sen lägger en tredje person ett bud på 2 100 000 och så vidare. Så kan det öka. Jo, det kan öka hur mycket som helst egentligen, för det är ju ni som budgivare som avgör hur mycket ni tycker bostaden är värd. Den som vinner budgivningen är den som har lagt högst bud. Så om du har lagt 2 miljoner, ett bud på 2 miljoner och en annan person har lagt ett bud på 2 100 000 och du väljer att inte lägga fler bud, för du kan välja att fortsätta lägga bud. Du kan lägga hur många bud som helst. Men om den personen har lagt ett bud på 2 100 000 och du väljer att lägga dig, alltså du budar inte mer, då har den personen högst bud och den vinner budgivningen. Det betyder inte att den personen får köpa bostaden. Oftast är det ju såklart så att den som vinner budgivningen är den som köper bostaden, eftersom att säljaren oftast vill ha så mycket pengar som möjligt. Men säljaren kan av olika anledningar välja att
låta någon annan köpa huset fast att det är ett lägre bud. Bud är inte bindande, så du kan lägga ett bud och sen ångra dig och dra dig ur. Budgivningen är öppen tills kontraktet är påskrivet. Du kan alltså fortsätta att lägga ett bud ända tills säljaren har skrivit ett kontrakt med dig eller någon annan. Men bud kan komma med olika villkor. Och det är du som lägger budet som kan lägga ett bud med villkor. Ett vanligt villkor kan till exempel vara: jag lägger det här budet, vi säger 2 miljoner. Jag lägger det här budet på 2 miljoner förutsatt att ingenting kommer upp på besiktningen. Att besiktningsmannen inte har någon anmärkning på huset. Och om då besiktningsmannen har en anmärkning på huset så kan man ju dra tillbaka sitt bud eller ändra sitt bud eller ja, så. Ett annat vanligt villkor är att man kanske äger en bostad och så lägger man ett bud och säger man ja, men jag budar 2 miljoner med en försäljningsklausul. Alltså ett villkor om att jag lägger det här budet om mitt hus eller min bostad blir såld. Och får inte jag min bostad såld, då kommer jag inte kunna köpa det här huset. Och därför så kan ju säljaren välja att nej, men jag vill inte acceptera ett bud som har ett villkor, utan jag vill ha ett säkert bud, ett bud utan villkor. Så därför så accepterar jag det här lägre budet istället. Ja. Mäklaren har en skyldighet att berätta för säljaren om alla bud som kommer in på bostaden. Men en budgivning kan gå till på två sätt. Antingen kan det vara en sluten budgivning som betyder att det bara är mäklaren och säljaren som får se buden. Eller så kan det vara en öppen budgivning, vilket betyder att alla som är intresserade av bostaden får se buden. Mäklaren ser buden, säljaren ser buden och alla som är intresserade av bostaden får se buden. Brukar exempelvis publiceras på hemsidan där huset är till försäljning. Då tittar vi på lite krångliga ord som handpenning, kontantinsats, köpeskilling, lagfart och pantbrev. Okej, nu kommer det konstiga ord. Handpenning är 10% av husets pris. Så om du köper en bostad för 2 miljoner så är 10% av 2 miljoner handpenningen. Och handpenningen brukar betalas ganska snabbt efter att man har kommit överens om att genomföra köpet. Oftast så sker det några dagar efter att man har skrivit på kontraktet. Det är som en försäkran till säljaren om att du verkligen kommer köpa bostaden. Handpenningen kan vara och är oftast en del av kontantinsatsen. Och vad är då en kontantinsats? Jo, kontantinsats är en typ av säkerhet kan man säga, som banken vill att du ska ha. En bank vill att du ska ha minst 15% av bostadens pris i sparpengar. Alltså du ska ha dem själv, du ska inte behöva låna dem. Kontantinsatsen betalas samma dag som ni skriver på alla överlåtelsepapper och du får nyckeln. Alltså samma dag som du får nyckeln och ska flytta in i bostaden. Då ska du betala kontantinsatsen. Köpeskilling, det är ett ord för priset för huset, står det där. Bostaden ska det vara. Om du köper en bostad för 2 miljoner, då är 2 miljoner köpeskillingen. Det är ett väldigt onödigt ord kan jag tycka, men ja, det är det betyder i alla fall. Det är den summan du köper bostaden för. Sen kommer det till lite andra kostnader när man köper en bostad. Du måste ju då ha 15% av bostadens pris och så kan du låna resten. Lagfart är en kostnad som kommer till. Det är en kostnad som du betalar för att Lantmäteriet ska registrera dig som ägare av bostaden. Det är alltså att du betalar ett pris för att ditt namn ska stå på bostaden. Att det ska stå, att det ska registreras, att det är du som är ägare. Och det kostar 1,5% av husets pris. Alltså av köpeskillingen då, om man ska krångla till det lite. Eller taxeringsvärdet. Och det är lite beroende på vad som är högst. Om taxeringsvärdet är högre än husets pris, alltså det du köper
Varför säger huset? Bostaden menar jag. Om taxeringsvärdet är högre än vad bostadens pris är, då går de på taxeringsvärdet. Men oftast inte alltid, men oftast så köper man huset för mer än vad taxeringsvärdet är. Och då är det 1,5% av bostadens pris. Alltså det du köper huset för. Sen så kommer det till en expeditionsavgift på 825 kronor och en administrativ avgift på 750 kronor. Sen finns det någonting som heter pantbrev. Och pantbrev, det är, ja vad ska man säga, som ett typ av bevis på att du har lånat pengar. Och banken vill att det ska finnas pantbrev på hela beloppet som du ska låna. Det betyder att om du har lån på 2 miljoner så ska det finnas pantbrev på 2 miljoner. Det kostar 2% av beloppet som du lånar som det inte ska finnas pantbrev på. Nu kanske jag sa fel, jag säger om det där. Det kostar 2% av beloppet som du lånar som det inte finns pantbrev på. För oftast finns det redan visst pantbrev på bostaden. Därför är det positivt om det finns så mycket pantbrev på bostaden som du köper. Du behöver alltså bara betala 2% av beloppet som det inte finns pantbrev på. Och här kommer ett exempel för att försöka förtydliga det här. Om du ska låna 1 miljon och det inte finns något pantbrev överhuvudtaget, då måste du betala 2% av 1 miljon. Alltså 20 000 plus administrativa avgifter. Så 21 125 kronor. Men om du ska låna 1 miljon och det finns pantbrev på 1 miljon, då behöver du inte betala någonting alls. Men om du ska låna 4 miljoner och det finns pantbrev på 3 miljoner, då behöver du ju bara betala för att ta ut pantbrev på 1 miljon. Alltså 21 125 kronor. Och kom ihåg att det är summan av det du ska låna, inte summan av vad bostaden kostar. För kom ihåg, du måste fortfarande ha 15% i sparpengar. Så om du köper ett hus för 1 miljon, då lånar du ju inte 1 miljon. Och det är beloppet du lånar pengar på som det ska finnas pantbrev på. Det är ett exempel som jag hoppas kommer göra det här lite tydligare för er. Om du köper en bostad för 1 miljon så betyder det att köpeskillingen är 1 miljon. Då måste du ha 150 000 i kontantinsats. Och av de 150 000 så kan 100 000 vara handpenningen. Det är inte alltid man behöver ha en handpenning, men oftast behöver man det. Det betyder att den dagen du skriver kontraktet så betalar du handpenningen, alltså 100 000. Och sen den dagen du får nyckeln, då betalar du resterande delen av kontantinsatsen, det vill säga 50 000. Utöver det här så ska du den dagen du får nyckeln betala lagfartsavgiften. Och det är ju 15% av 1 miljon, så plus administrativa avgifter. Och det blir ju då 16 575 kronor. Om det inte finns något pantbrev överhuvudtaget, så betyder det att du lånar 850 000 och då är det 2% av det. Vilket betyder att du måste betala 18 125 kronor. Alltså 18 000 plus administrativa avgifter. Eller 17 000, förlåt, 17 000 plus administrativa avgifter. Och det blir tillsammans 18 125 kronor. Alltså, du behöver ha ett bolån på 850 000 och pengar som du måste ha sparat ihop för att kunna köpa den här bostaden är 1 086 700, tror jag det blir, eller 1085 700, jag är inte så bra på matte, men någonting sådant. Jag ska räkna ut det där och skriva rätt siffra här. Och sen, det man inte ska glömma heller, det är att du också måste ha pengar till eventuella åtgärder eller renoveringar som måste ske på en gång. Alltså, ett exempel. Om det är så att du
ska köpa en bostad där det finns en fuktskada som gör att du inte får använda badrummet innan du har renoverat det. Då är ju det en renovering som du måste göra på en gång när du flyttar in, för du måste ju kunna använda ditt badrum. Då måste du ju ha pengar till den renoveringen också. Vilket betyder att du behöver ha de här 185 700 plus pengar till renovering. Men det är ju bara om det är en renovering eller åtgärd som måste göras. Annars är det enbart de här pengarna. Nu ska vi titta på lite fler krångliga ord. Lån, amortering, ränta, driftkostnad och boendekostnad. Lån, det är ju alltså beloppet du lånar av banken och det heter bolån. Det är alltså inte samma summa som det du har köpt boendet för. Eftersom att du måste ha minst 15% i kontantinsats. Sen kan du ju välja att betala mer pengar i kontantinsats för att få ett lägre bolån och lägre ränta och därmed också lägre månadskostnad. Men det måste vara minst 15%. Amortering, det är vad du betalar tillbaka på ditt lån varje månad. Alltså summan du betalar varje månad i amortering dras bort från ditt lån. Ditt lån blir alltså mindre. När någon frågar hur mycket amorterar du så betyder det hur mycket betalar du av på lånet varje månad. Om någon frågar hur mycket har du amorterat så betyder det hur mycket har du betalat tillbaka av lånet som du har. Ränta, det är hur mycket banken tar betalt för att låna ut pengar till dig. Banken lånar ju ut pengar till dig och det kostar pengar. De gör ju inte det gratis. Så du betalar ränta varje månad. Och summan du betalar varje månad i ränta går till banken. Alltså din betalning till banken. Och det påverkar därför inte ditt lån. Ditt lån minskar inte. Så du vill inte betala mer i ränta. Och du ska inte tro att du betalar mer i ränta så blir du av med lånet snabbare. Utan räntan påverkar inte ditt lån överhuvudtaget. Förutom att det påverkar hur dyrt det är för dig att låna pengar. Driftkostnad kommer på nästa slide. Driftkostnad är hur mycket det kostar att ha boendet i drift. Alltså hur mycket kostar det att bo i boendet. Och här räknas allt som har med själva boendet att göra. Till exempel el, vatten, sopor. Alltså hur mycket det kostar att de kommer att hämta soporna. Försäkring, sotning om det behövs, väg och samfällighet om det behövs, alltså att någon plogar vägen eller grusar vägen och så vidare. Driftkostnaden är olika och beroende på vad det är för typ av boende. En lägenhet till exempel har andra driftkostnader än vad ett hus har och så vidare. Driftkostnaden är också olika beroende på hur många som bor i bostaden. Vilka avtal man har och så vidare. Så du måste gå in på mäklarens sida och se hur det har räknat. För att de gör också olika här. Om ni tittar på den här bilden så ser vi att den här mäklaren har räknat ut att det kostar 53 533 kronor om året att bo i den här bostaden. Och så ser man att det kostar så här mycket i el, det kostar så här mycket i vatten, det kostar så här mycket i väg och samfällighet, bla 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 bla. Men man ser också att det här är baserat på 8 personer i hushållet. Så om det är till exempel en person som ska bo där, då blir ju det mycket billigare än den här uträkningen. Och är man fler än 8 som ska bo där, då blir det ju dyrare. Sen så ser vi också på en kommentar, om vi tittar på kommentaren här, så ser vi de som bor i den här bostaden idag, vilket elpris de har, vilket elavtal de har. Om du tecknar ett billigare elavtal, ja men då blir ju elen billigare också. Men tecknar du ett dyrare elavtal, då blir det ju dyrare och där också. Så du kan inte lita blint på de siffrorna som står här. På den här sidan när du tittar vad det blir för driftkostnad. Sen måste du också titta på vad det är för kostnader som mäklaren har räknat in. Oftast så har mäklaren tagit med alla de här kostnaderna. Men vissa mäklare har valt att inte skriva med elkostnaden i driftkostnaden. Antagligen på grund av att det
ändrar månadskostnaden med flera tusen. Vilket jag tycker är väldigt, väldigt fult och dåligt faktiskt av en mäklare att göra så. Men de vill väl sälja så mycket som möjligt. Boendekostnad, det är hur mycket det kommer kosta för dig att bo i boendet. Det betyder alltså att en boendekostnad tittar på amortering av lånet, räntan på lånet och driftskostnaden. Så amortering, ränta och driftskostnad är boendekostnaden. Men jag tycker personligen att det också är väldigt viktigt att tänka på hur den här flytten till den nya bostaden påverkar transportkostnaden. För flyttar du närmare ditt jobb eller din skola exempelvis, då kommer du ju få det billigare. Men flyttar du längre bort från ditt jobb eller din skola, då får du ju dyrare transportkostnad. Så det kommer ju också påverka dig väldigt mycket. Här har vi ett exempel. Det är samma exempel på bostadspriset som jag redan har visat. Men om vi tittar på exempel på boendekostnaden så är det så här. Du köper ett hus för 1 miljon. Amorteringen är på minst 1488 kronor i månaden. Och räntan som ligger på 5% i det här exemplet blir då 2655 kronor i månaden. Och driftskostnaden är 4864 kronor i månaden. Det betyder att det skulle kosta dig 9700 kronor i månaden att bo i det här huset. Eller den här bostaden. Då ska vi titta på sista sliden. Undersökningsplikt och besiktning. Hoppa inte över den här delen för det kan kosta er väldigt mycket pengar. Så köparen har en undersökningsplikt. Det betyder att ska man köpa en bostad så har man en skyldighet och en plikt att undersöka bostaden väldigt noggrant. För om det är så att det är något fel på bostaden så får du pengar från försäkringsbolaget om det är ett så kallat dolt fel eller säljaren kan använda den försäkringen. Men du kan inte få ersättning efter att du har köpt bostaden för något som du har missat. Eller något som du borde ha upptäckt vid en noggrann undersökning. Det här betyder att om du går till ett försäkringsbolag och säger att men det är det här felet på min bostad. Då kan de säga så här. Ja men det skulle ju du ha upptäckt om du hade tittat lite närmare på det innan du köpte bostaden. Och då får du inga pengar. Så var väldigt noga med att undersöka bostaden väldigt noggrant och petigt vid visningen och när du besöker bostaden efter att du har köpt den. Besiktning, vad är det då? Jo, det är helt enkelt att ett proffs, ett företag, går igenom boendet och skriver ner alla fel och brister som den personen hittar. Det heter anmärkning. Om säljaren har besiktat bostaden är det bra om du mycket noggrant läser igenom besiktningsprotokollet och att du ringer och pratar med besiktningsmannen för att höra om den här personen anser att den här bostaden är i ett bra skick eller inte. Det som det är jätteviktigt att komma ihåg nu det är att även om man har besiktat bostaden så kan det vara så att besiktningsmannen inte har tittat på allting. Om vi tar ett exempel, trekammarbrunn. Om man inte har ett kommunalt avlopp och vatten så har man oftast en egen brunn som man får vatten ifrån. Och man har en trekammarbrunn som är ens avlopp då. Om besiktningsmannen inte har tittat på de sakerna i besiktningen och det är fel på de sakerna. Då kan det bli väldigt svårt att få betalt för det. Så då måste du antingen anlita ett annat företag som tittar på de här sakerna eller så måste du själv titta på de här sakerna och se så att de fungerar som de ska. Exempelvis trekammarbrunn, övriga byggnader som garage eller förråd eller lada eller något sånt där. Så då måste du undersöka dem väldigt noga. Om säljaren inte har besiktat bostaden, då kan ni köpa, alltså ni som köpare av bostaden kan köpa en besiktning för cirka 8000. Det beror lite på. Och det är väldigt mycket pengar. Men det kan spara er jättemycket pengar.
För om det till exempel är så att du köper en bostad och så visar det sig att den bostaden har en fuktskada som inte går på försäkringen, då kan det kosta flera hundratusen. Därför är det bra att besikta bostaden innan så du vet vilket skick bostaden är i när du köper den. Sen så är det också en städbesiktning och det är det du som genomför. För oftast är det så att innan du får nyckeln eller direkt efter du har fått nyckeln, jag rekommenderar att man gör det här innan man tar emot nyckeln, så ska du besikta städningen. Och här ska du vara väldigt noga och inte vara ivrig och vilja flytta in på en gång och godkänna på en gång. För det kan också kosta dyrt. Utan var mycket noggrann och titta i bostaden, titta på tomten, titta på så här dolda ytor, titta i alla byggnader, förråd och allting. För om det är mycket skräp och grejer där, då kan det bli mycket jobb för dig eller för er. Helt enkelt. Så glöm inte bort det. Ja, det här var en väldigt lång genomgång om saker som är bra att känna till och kunna och veta om man ska köpa en bostad. Jag hoppas att ni har haft nytta av det här och ja, ni kan ju väl gilla eller kommentera om ni känner för det. Annars lycka till och jag hoppas att ni kommer trivas i en ny bostad om ni hittar och tänker köpa en sådan. Hej då!